Jag heter Sofia Elide Eriksson och jag ställer här nu på Fyrsjöska. Sadness Club heter det. Och den har tagit avstamp i tankar jag har som var konkretiserat till verk. Liksom. Jag använder mig mest av textil och då broderi. Jag kallar den långsamma lyckan brukar jag säga, så jag tycker att det är väldigt passande. Alltså jag höll på ganska med mycket olika saker. Jag började, eller liksom när jag började studera konst var det mest att jag ritade liksom. Men sen så övergick jag till det här. Men det är också som att teckna, fast det går lite långsammare. Den kommer pågå till 4 september. Så det är riktigt en studie i alla fall.